Jag brukar säga att storytelling skapar förtroende. Man behöver mer validering än någonsin nu när man ska köpa. Och kan du få det via en story så är det alldeles utmärkt sätt att få ett övertag. Idag så är det så att 67% av alla kunder frågar aktivt någon i sitt nätverk efter råd. Kanske inte när man ska köpa toapapper. Men om man ska göra ett större sällanköp till exempel så ställer man frågor. Det kan vara på Facebook, det kan vara via MMS eller SMS eller det kan vara på Twitter. Jag vet ofta själv, ställer frågor på Twitter. Får varierande svar, kan man säga. Men man märker ju när det är personer som kanske har köpt som svarar. För det är skillnad på engagemang där. Man kan säga att ungefär 14% säger de som vet, litar på ett reklambudskap. Medan 78% litar på sånt som man får från sina närmaste. Det är ju en jättestor skillnad. Frågan är hur detta kommer påverkas nu om alla börjar med storytelling och alla på bloggarna börjar skriva om produkter och hur trovärdigheten hos bloggarna blir. För det ser man ju igenom, men journalister tappar ju trovärdigheten. Så PR-byråerna har blivit så otroligt duktiga på att berätta stories för journalister. Så journalisterna skriver mer och mer bara av, jag vet själv, som jag jobbar som journalist, skriver bara av det som PR-byrån liksom matar med. Det är ju jättebekvämt, så kan man dricka kaffe liksom 2 timmar istället med reklam. Det man kan säga också när det gäller tv-reklam till exempel är att ungefär 18% har positiva ROI. När det gäller storytelling så säger man att det är 80% som har positiva ROI. Det är så liten insats ekonomiskt att berätta en historia. Precis det här som jag sa tidigare, det ökar räckvidden. Google är ju liksom den största inkastaren i den digitala eran. Alla söker på Google. Och tillhandahåller du en bra story till många människor som återberättar den, så kommer det synas. Du får en högre synlighet, du får en högre räckvidd. Det har inte så stor betydelse egentligen om det är en liten blogg som skriver om dig. Det kommer ändå att listas högt på Google. Och ju fler länkar då och så vidare, vi vet hur det här kommer att tas upp mer under dagen. Alla Facebook-användare har ungefär 130 vänner i genomsnitt. Samma sak på Twitter. Så att syns det i folks Facebook-flöden så det syns det. Och det ökar direkt upp. Okej, vi blir översköljda med massa information. 3000 står den. Det ser man inte så himla bra. Men 3000 står den. Det är antalet reklambudskap som vi får kastade på oss varje dag. Hur många blir det på livstid tror ni? 86,5 miljoner reklambudskap. Ja, då kanske storytelling är ett jättebra sätt att sticka ut lite grann, eller hur? Att få folk att återberätta din historia istället. Ibland så snackar man om filmer. Reklamfilmer, till exempel ICA-reklamen är fantastiskt bra så. Den snackades ju om, och det gör det fortfarande jättemycket i fikarum och så här. För att den bygger på storytelling. Jag ska också poängtera att 2020 så tror man att genomsnittsbudskapet kommer vara det budskapet som man blir översköljd av kommer vara 5000. Så det blir precis färre om man säger så. Så, och det är det här som även Fitchoff och Simon var inne på, att du är ägd, säger jag. Du äger inte ditt eget varumärke längre, du äger inte din historia. Du har helt tappat kontrollen över ditt varumärke, skulle jag vilja påstå. De flesta stora företag har gjort det, även små företag. Men du kan fortfarande påverka vad folk skriver om dig och vad de tycker om dig. Så man ska ut och leta reda på sina ambassadörer, de som tycker bra om dig. Ska tillhandahålla dem med en bra historia. Och sen så ska du, förhoppningsvis, du ska inte betala dem, men du ska hoppas på att de skriver om dig eller att de återberättar din historia. Så tillhandahåll och lita på storyn. Ljug inte, för det kommer folk genomskåda med. Betala inte folk för att de ska skriva om dig. För det funkar inte. Det blir, ta Kisse till exempel, som är Sveriges största bloggerska. Hon har ju 0 trovärdighet. För att alla vet ju att om man läser något på Kisses blogg så har vi fått betalt för att skriva det. Sen är det kanske inte det bästa stället att liksom förekomma på heller som företag. Så, vad är då en bra story? Jag har försökt bryta ner det här. En bra story är klistrig, brukar man säga då. Vad betyder det? Ja, det betyder att den är överförbar. Den är länkbar. Du kan återberätta den helt enkelt. Den ska vara kort, precis.
Max 2,5 minuter lång, brukar jag säga. Sen tappar man intresset. Karaktärssidan. Max 2 till 3 karaktärer. Det kan vara en hjälte, det kan vara en ruskpik, det kan vara en antihjälte. Men det måste finnas en karaktär i det för att det ska vara intressant. Och jag menar, 2 till 3 säger, jag menar, har ni någonsin hört en Bellman-historia med mer än 3 personer? Nej, det finns en anledning till det. Den heliga treenigheten, som man säger. Den ska vara enkel och begriplig. Det ska inte vara krångligt, det ska vara lätt att återberätta återigen. Och då måste det vara enkelt och begripligt. Den ska vara framåtsträvande. Eller framåtgående. Relevant och sann. Det ska kännas som att den är levande, att den händer här och nu. Det kan även finnas skapelseberättelser såklart. Men de är lite mindre intressanta skulle jag säga. Den ska vara visuellt tilltalande. Det ska finnas moment i den eller komponenter i den som gör att du känner att det här är liksom tilltalande mig. Som att, som jag sa tidigare, 50% tänker ord, 50% tänker bilder. Då är det bra att man har visuella element också. För att man kommer ihåg det visuella. Vissa kommer ihåg det visuella, vissa kommer ihåg orden. Så det är bra med också. Så egentligen kort och gott kan man säga att du kan ha en handling, en konflikt, ett crescendo, en upplösning och sen så ger alla lyckliga. Då har du en bra story. Konflikten är ju det som alla kvällstidningar som jag dessvärre har jobbat med jobbar jättemycket med. Man ringer någon så säger man så här, Torsten Flink tycker att du är dum i huvudet. Och så säger han, du kan du hälsa Torsten Flink att jag tycker att han är dum i huvudet. Och så ringer man upp Torsten Flink och så säger man, du att Micke Nyqvist tycker att du är dum i huvudet. Vad tycker du om det? Så har man ett knäck i 3 år liksom. Det är ju en bra story, eller hur? Eller inte. Så, gör historien minnesvärd. Hur gör man det då? Ja, man kan berätta en historia på minst 2 sätt. Ett sätt är så att kungen dog och sen dog drottningen. Eller så kan man säga, kungen dog med svärdet i sin hand och drottningen dog av sorg. Vilken är den bästa historien av de 2? Det är ungefär lika mycket information. Men man lägger in mycket mer känslor där. Så den sötaste formen man kan hitta på en historia, det är den man ska välja.